Sofia Gyttes problem med maken, familjepusslet går inte ihop, får kämpa. Nyhetsmorgonprofilen Sofia Gytt är gift med TV4-kollegan Johan Edlund. Nu delar hon med sig av det turbulenta familjelivet och vad paret gör för att lösa vardagen. Sofia Gytte, 42, är mest känd som sin roll som programledare i TV4:s Nyhetsmorgon. Vi ser henne oftast i rutan på fredagar ihop med kollegan Stefan Törnqvist. Förutom att vara hennes arbetsplats är TV4 även stället där Sofia fann kärleken i sportjournalisten Johan Edlund, 53. Paret har varit gifta sedan 2018 och har döttrarna Elsa, 10, och Ester, 6, ihop. I en intervju med Hänt berättar Sofia om parets familjeliv och vad de behöver göra för att få livspusslet att gå ihop. Sofia Gytte om familjelivet med Johan Edlund, måste ta hjälp av barnvakter, vi får kämpa. Eftersom varken Sofia eller maken Johan har vanliga 8-17 jobb betyder det att paret behöver rodda i deras scheman för att hinna med barnen, jobben och varandra. Vi pusslar väldigt mycket. Jag tror att på pappret så ser nog våren vardag ganska så pusslig ut. Att vi får kämpa en del med att få ihop schemana. Men vi upplever ändå att vi jobbar mycket både han och jag, men vi ses också mycket, och framförallt så har vi mycket tid med barnen, berättar Sofia till Hänt och fortsätter. Det blir ju så när man jobbar så tidigt som jag gör och så sent som Johan gör. Han jobbar alltid lördagar, då är jag alltid ledig. Så vi mixar, hämtar och lämnar, och får det att funka väldigt bra. Även när det kör ihop sig med pusslandet så har Sofia folk i sin närhet som ställer upp. Ibland får min mamma komma upp till Stockholm och hjälpa till att vara barnvakt. Ibland är min syster barnvakt, så vi har ju folk som hjälper oss också när vi behöver. Så träffades Sofia Gytte och Johan Edlund, tog första steget. Det var vid kaffemaskinen på TV4 som Sofia och Johan träffade varandra innan de inledde sin kärlekshistoria. Det var han som tog första steget och frågade om vi skulle ses. Och så gick på dit och tog en fika och sen så var det kört efter det, berättar Sofia till Hänt och fortsätter. I efterhand sen när man märker att oj, vi hängde ihop från den dagen så förstår man ju att det var rätt. Vi skaffade barn ganska snabbt också, och så gifte vi oss för 6 år sedan nu. Så det var lyckosamt att stå där vid kaffeautomaten.